Hej allesammans, Johannes här och välkommen till ännu en Skywars. Och ja, nu ska vi köra. Så ja, nu kör vi. Och ja, nu har det kommit 2 nya mappar. Och det är denna och en annan. Så ja. Den här är jag inte sådär speciellt bra på. Men vi får se hur det går. Ja. Så den ska vi ha lite material också. Nu har det kommit mycket, ja, jag menar verkligen mycket mer OP-saker som TNT. Något mer. TNT, Enderpearl, Ironsvärd kommit också. Sån här ringbrynja, eller ja, det kallas så. Och ja, en massa mer OP-saker som jag tycker är lite väl OP. Jag får se det själv. Men ja, det är ju som det är. Ja, mycket saker. Så där har vi. Vi måste se så här. Så gör vi så här. 1, 2, 3. Så har man inte gett mig någonting. Frozen! Vem är så himla dum? Ta en sån här. Okej, YOLO. Okej. Det är jag och han. Jag bara hade Enderpearls. Förresten. Tur att jag satte dit det där blocket. För annars skulle jag varit ute med mig. Och det vill inte jag. För jag skulle fortsätta att flyga ner i det hållet där. Ja. Okej, nu fuskar jag lite här. Hoppadoo. Ouch. Ska vi ligger från dig. Aj. Stop it. Okej. Ja. No. Stop. Stop. No. Really? Jaha du. Så, okej. Men du vill leka så visst. Ja du. Visst var det otroligt. Alltså, kan du lägga av? Gå nu, lilla du. Du.
Ja du. Om du inte har sett det har jag massor med matte här. Så. Tack. Okej. Oj då. Ja. Vinst på den jag istället på. Jaha. Den här igen. Du skojar med mig. Verkligen. Nej. Nu vill jag få OP-saker för att jag ska spela nu. Så. Okej. Det här är allt. Serious. Det här är ju inte bra. Jag fuskar igen. Så det är egentligen inget fusk, men ja, på sätt och vis. Sätter vi det där. Har lite skit. Det ska det. Jag ska komma in så får det. No shit. Jaha. Jaha. Nu ska vi vinna igen då. Sista gången vi kan göra detta. Så vi sätter det där. Jag fick inga rätt bra saker. Nu gör vi in någon skit. Skit, bort med skit. Jag fick inga olika saker. Yellow. Okej. Så, oh shit, nu har jag chansen. Oh shit. Ja! Vilken kill. Du måste ni likea. Nej, skojar. Måste inte likea videon eller kommentera och sånt. Men det skulle vara roligt. Så. Hey, sup bro? Hej på dig! Hoppas du har något OP. Inte direkt, jag hade bara material. Wait a second. Okej. Det måste komma in. No shit! Oh shit, jag kommer dö. Ja. Ja. Det där var konstigt. Där. Nej, jag gör det sen. Tack för att ni har kollat. Ses i nästa avsnitt.
Jag ser mina avsnitt som sagt. Prenumerera, gilla videon. Kommentera vad jag ska köra. Och vi syns i nästa video. Jag gör.